Välkomna! Dagens Industry Talk handlar om AD-avdelningen. AD står för Assistant Director. Och här har vi avdelningen som leder arbetet på plats. Och man kan säga så här att en First AD är lite grann som en dirigent i en orkester som liksom ser till att olika sektioner funkar i samspelet och skapar en helhet. Symfoni. Och detta gör ju, och det här behövs därför att när man har en AD-avdelning som sköter och organiserar allt arbete på plats så kan ju regi och foto fokusera på handlingen, berättandet. För då finns ju alla förutsättningar för att skapa scenerna klara. Så nu vill jag bara hälsa välkomna till Yes! Här i studion så har jag med mig Louise Hansen. Du jobbar ju då som second AD, second AD, third AD och så är du statistkoordinator ibland också. Hur Hur det hänger ihop? Jag jobbar ju främst som second och det är den som har hand om dagbesked och skådespelarkontakten. Second och third är lite ungefär samma roll, men det kan vi prata mer om sen. Ja, men det är lite grann, tänker jag, att de här titlarna, de ändras ju lite grann. Ja. Men jag ska bara presentera, du har alltså jobbat i branschen i 5 år. Ja, ungefär. Ja, hur många, då är du liksom i början av din karriär? Ja, eller? det kan man säga. Och hur många produktioner har du jobbat på hittills? Så jag har inte räknat dem, vissa är ju längre, vissa är kortare, men på ungefär 15 stycken ungefär. Då är det en del inhopp också. 15 på 5 år. Ja. Det är inte dåligt, för jag ville lyfta fram det för att å ena sidan så tar det många år att komma upp till A-funktion, men å andra sidan, om man har rätt förutsättningar så kan det gå så här fort. Alltså 15 produktioner på 5 år. Har du jobbat liksom konstant eller är det svårt att rulla det på? Det har rullat på faktiskt. Man har ju lite pauser då och då, det behövs ju också. Det har rullat på nonstop. Jag jobbar direkt efter utbildningen, så att jag har ju kunnat välja också. Välja, vilken lyx. Ja, men då får vi ju redovisa att du gick på filmarbetarutbildningen i Trollhättan. Och där är det ju mycket träning liksom i verkliga livet. Och då skapar man ju såklart nätverken och rätt person kommer in. Och en av de här rätta personerna, det är ju en person som vi har med oss på länk från Stockholm. Och det är Frida Wenmark som jobbar som First AD. Du jobbar som inspelningsledare och innan, alltså vägen dit så har du ju haft typ lika många titlar och ännu mer. Så välkommen Frida, har vi dig med på länk? Tack så hemskt mycket. Ja, det är jätteroligt att få vara här och jag har ju provat på det mesta bakom kameran. Och då har du också jobbat med olika typer av projekt, eller hur? Det är inte bara drama och spelfilm. Kan inte du berätta lite grann, för då har du varit inspelningsledare på vilken typ? Är det reklam också, eller? Jag började med reklam och sen så tyckte jag att det verkade spännande med dramaserier och jag hamnade ju också i en situation i livet när jag valde att skaffa familj och så. Så då jobbade jag mycket med drama och sen har jag jobbat med det som vi kallar för tv lite slarvigt, alltså reality och den typen av program också. Där är man ju mer en inspelningsledare och inte så mycket first AD. Så att jag har gjort alla typer av filminspelningar kan man säga. TV, film, reklam. Okej. Det här är någonting som jag tänker att vi ska försöka återkomma till. För att det är ju klart att man vill ju ha en situation som Louise här. Att det liksom bara rullar på med projekt. Men å andra sidan om man kan ta projekt inom olika sektorer. Alltså precis som du säger, ibland tv, ibland reklam, ibland drama. Då har man ju möjlighet att fylla hela sitt kalenderår med uppdrag. Och nå liksom full försörjning även som frilansare när man etablerar sig. Men vad skulle du säga, Frida, när man rör sig i din roll då som inspelningsledare, när man rör sig mellan underhållnings-tv, drama, spelfilm, reklam, är det någonting som man liksom behöver lära sig
för att kunna röra sig emellan? Eller fixar man det liksom? Vad är skillnaderna? Jag tror att det är, om man lär sig att göra ett klassiskt drama, oavsett om det är en serie för en streamingtjänst eller om det är något som ska gå på bio, då lär man sig hela grunden hur ett historieberättande är uppbyggt. Och då kan man jobba med andra saker där man har egentligen samma roll, men man kanske inte jobbar så traditionellt manusbundet, om det är scripted eller non-scripted. Har man den grunden, då är det ganska likt. Det är en arbetsledande funktion när man är ansvarig för det som händer till mångt och mycket på inspelningsplatsen, och den är likadan. Då kan man göra reklam, då kan man också kliva in och göra nöjes-tv där man också spelar in på ett annat sätt. Man kanske har fler kameror, man kanske är i studio, man jobbar ofta i kontinuitet. Om man lärt sig det stora, att jobba i okontinuitet, om man säger så klarar man allt det andra med bravur. Och en fördel med det är ju också att reklam är ju under en kortare period. Vilket gör att det går, för mig i alla fall, så har det varit så att jag har kunnat planera in tid för min egen återhämtning på ett sådant sätt som gör att jag har orkat att stanna kvar i branschen. För att gå från serie till serie, långa projekt på långa projekt, så blir det svårt med återhämtningen, skulle jag säga. Så fördelen är ju dels att få inspiration och titta på hur jobbar andra med andra typer av projekt. Men också framförallt att kunna planera i sin kalender så att man är verksam hela kalenderåret och man alltid vet att man har inkomst och att man då kan få in sina vilopauser. Mm. Ja, det är toppen. Jag tänker att näst på listan här på min punkt är att vi ska faktiskt bena ut alla de här titlarna. Och då tänker jag att i inledningen så pratar jag ju lite grann som First AD är man lite grann som en dirigent som ser till att hela orkestern synkas och kommer in i olika takter och så. Men det gäller ju också på mikronivå i sin egen avdelning. Och då har ju du som First AD, Frida, du har ju assistenter som du jobbar med. Om vi skulle kunna bara bryta ner det och lite grann tydliggöra, vad betyder alla de här? Om man säger till exempel, ska vi börja, kan inte du börja, vilken vill du börja med? Vill du börja med din third eller din second? Ja, det där är ju en alldeles utmärkt fråga och den vill jag egentligen lämna över. För jag kommer ju från den gamla skolan. Jag har ju hållit på så pass länge så att jag har ju varit tvungen att ha alla rollerna. Jag har fått vara den som både har drivit inspelningen, planerat inspelningen, gjort dagbeskeden, ändrat i planen, varit ansvarig för att hämta och lämna skådespelare. Så det jag har med mig, jag tycker att det är fantastiskt att vi äntligen börjar jobba efter ett system där vi är professionella på riktigt. Det är ingen liten nöjesproduktion eller någonting man gör på fritiden, utan vi behöver alla de här rollerna. Och det handlar ju också om att man ska hålla i längden. Så jag vill egentligen bolla tillbaka den frågan till Louise som sitter där och som har i färskt minne hur den här strukturen är tänkt att se ut. Perfekt, så då är det ju så här att vi ska också prata om att det är ju när man har en mindre produktion, alltså mindre menat färre personer, så har man ju också lite mer dubbla roller. Så det är ju inte bara så att vi har helt gått över till ett system med massa olika roller, utan ibland så måste man ta en sån här komboroll där man kör både first, second och third själv. Men om vi tittar nu på de större produktionerna som är de som nu söker folk och som vi försöker utbilda till. Om ni tittar till exempel på vad en second gör och en second och en third och koordinator. Ska vi gå och bena upp det där lite grann? För att om third är det, eller om first AD som Frida har pratat om, är den som liksom står tillsammans med regi och foto, lite grann som i en så här treenighet och lyssna på okej, vad ska de göra härnäst? Då antar jag att den first AD har en walkie-talkie och ropar till vem då? Den ropar ju till en third. Den ropar inte en second, den ropar till en third. Notera detta. Ja. Och vad gör den third? Den har ju också en walkie då. Precis. De har ju en ständig kommunikation. En third har ju hand om skådespelarna på set. Så är det så att inspelningsledaren har informerat hela teamet om nu gör vi det här. Då ska thirden också, den ska egentligen veta på förhand. Den ska ju kunna dagbeskedet till exempel sen innan. Men
det är ju den som har hand om skådespelarna som ska alltid se till att de finns på plats, precis. Att de är klara i sminket och kostymen. Precis. Så då innebär det att när jag har mitt dagbesked och jag vet att om en kvart så ska vi gå in på den scenen. Precis. Och då måste vi ha med den här skådisen. Ja. Då springer Third då till makeup-trailern och hämtar den och ser till och varnar, är ni klara? För då är det minut. Då är det på minuten. Så brukar de kunna informera om, nu har vi 2 minuter kvar, vi behöver vara lite längre tid, det har hänt någonting här nu med håret eller så man ska kunna ha en ständig kommunikation hela tiden. Okej, så detta är ju det här, det är därför jag ser det lite grann som en dirigent, så att det här är ju att få in mask precis när man är redo att börja scenen och att då se till också att ljussättningen är klar, att de är påmyggade, ljud är alltså klara, att handrekvisitan finns på plats, allting finns på plats. Men det gör ju inte Third, utan den ser bara till då att skådespelarna är på plats och är färdig och myggad och är färdig helt enkelt och känna sig redo. Just det, och känna sig redo. Precis. För det är också det där liksom att man ska leverera en skådespelare på sätt som är lugn, som är redo att leverera sin scen. Så jag tänker att som Third, som är ofta en som kan vara en tidig position i karriären, så är det också viktigt att veta att man har också den biten att handskas med. Precis. Man är lite av en minipsykolog kan man säga. Man ska kunna lyssna, man ska kunna prata och inte prata. Det kan vara skådespelare som behöver förbereda sig på vägen till set. Ska man helst inte prata. Man ska verkligen kunna känna av situationer och göra vad den kan för att här kommer en glad skådespelare och är redo att filma. Kan man liksom outa det? Kan man fråga skådespelare, hur vill du? Ja, alltså en ruttad Third kan ofta känna efter ett tag. Är det här någon som gillar att prata? Är det någon som behöver den här tiden förbereda sig? Men man kan ju vara öppen också. Det beror väldigt mycket på skådespelaren. Det är bra att ha en bra kommunikation där också. Hur vill du ha det? Alltså, jag måste bara berätta om en grej som hände. Då var det ju så här, en annan filmarbetare i ett annat yrke. Det var inte en Third. Det var en teknisk funktion som skulle åka hissen upp till set. Och då så var ju huvudskådespelaren med i hissen upp. Och de verkar så himla ledsen. Så den här filmarbetaren tyckte liksom, hallå, hur är läget? Kom igen, har du inte fått en kaffe? Eller ska jag fixa kaffe till dig? Ja, det var ju inte så bra. För att det fattar ju berättar den här killen sen, att när de klev ut på setsen så var det ju liksom en sån scen. Det var en våldtäktsscen. Ja. Och helt plötsligt kände jag så att, gud. Så att just det där med att ibland så får man ju liksom lämna skådespelarna i det utrymmet. För det kan vi ju skicka med till alla filmarbetare, att man pratar med skådespelare när de tar initiativ, kan man väl säga. Kan man ju säga. Det är väldigt mycket känna av situationen. Du måste verkligen vara en bra människokännare på något sätt. Toppen. Det var Third. Och för att vara Third, om vi ska sammanfatta, då behöver man alltså konstant lyssna på sin first i walk-in. Men du har inte walk i båda öronen. Så du måste ju konstant lyssna på allt som händer runt omkring. Så vill man träna på att vara Third så kan man köpa en walkie-talkie och snacka med sin. Precis. För det är ju verkligen så här. Ja. Och du ska också, som jag sa innan, man ska ju kunna dagbeskedet utan till. Du ska ju veta vad som händer under dagen. Sen är det ju ändå viktigt att lyssna efter vad first säger, om det är något som har ändrats. Men den ska kunna ligga före med saker, kunna vara dens högra hand på sätt och få ut informationen. Det är en jätteviktig position. Får den någon hjälp? Får Third någon hjälp? Alltså på större internationella produktioner finns det ju set PAs. Det är också en helt annan titel. De kan ju, PA är då production assistant. Precis. Så de kan ju också springa på olika bollar om det är så. Och typ att nu är det oljud där. Först säger så här, det är oljud, kan du tysta den där borren? Stänga den här dörren. Ja. Bra. Då har vi också det finns något som heter floor runner. Det är också en sån set PA. Ja, precis. Vissa har ibland, jag har också fått heta floor runner en gång. Men då hade jag en Thirds uppgifter. Så det gäller verkligen att bena ut vad är mina uppgifter. Just det. För att man slänger upp med titlarna. Ja. Men då kan vi säga att oavsett så har du
en first som lyssnar. Vad händer härnäst? Visst är det planerat, men det kan ju vara precis så här att nu behöver vi det och det är en liten skugga där. Och då förmedlar den bakåt till sin third som ser till att bara fixa. Precis. Kratta gången. Ja. Men sen den här second då? Ja. Som är mellan. Vad är det för en position? Ja, som en third är firsts högra hand på set, så kan man ju säga att second är högra hand rent administrativt eller på kontoret. Är det ofta i Sverige, fast internationellt är de ofta på set också i en liten trailer någonstans eller en buske eller en bil. För då har man kontoret i en trailer. Precis. Som följer med hela tiden. Precis. Men i Sverige så är man oftast på kontoret. Och då sitter man med dagbeskedet, alltså schemat inför nästkommande dag. Och samlar all den informationen från alla avdelningar. Men där har man också en löpande kontakt med first och då har man också lite olika rutiner. Okej. Vi ska prata om ett dagbesked lite senare i programmet. Ska du faktiskt visa ett dagbesked också, så vi behöver inte gå in på det just nu. Men för att sammanfatta, då är det så att en first jobbar med regi och foto så här och bara lyssnar. Kickar bakåt till sin third och till sin second. Second är den på kontoret som planerar och third är den som make it happen på sätt. Ja. Så kan vi säga. Ska vi prata lite grann om hur du jobbar med statistavdelningen? Kan vi absolut göra. Statistavdelningen är en av de absolut viktigaste avdelningarna. Därför att om vi inte har något liv i bakgrunden så är ju scenen död. Om det inte finns en poäng i att det är folk. Och statistavdelningen, där har ju någon som är ansvarig, en statistansvarig för statisterna. Och de kan ju också ha sina assistenter. Men som first så kan det vara så att jag antingen ropar på min third och ber om hjälp i att nu är det dags att börja organisera statisterna inför nästa scen. Eller också så ropar jag direkt till statistansvarige och säger nu är det dags att börja förbereda. Nu går vi snart, om 15 minuter går vi till nästa scen. Då ska alla statisterna vara klara och på plats och vi ska ha repat in ett scenario. Det är ju också en väldigt nära kontakt till den som är first. Du har varit statistkoordinator. Här har vi också lite mjuka värden på vad man behöver kunna. För det är ju så här, det är inte bara att ringa in. Först måste du hitta statister, eller hur? Ja, precis. Och ringa och hitta rätt. Och det kan vara en kör, det kan vara 50-talsraggare. Du får liksom hitta olika typer av människor. Sen så ska de ju komma till set. Ja, vad är utmaningen då? Ja, det är ju att samla dem. Ibland har man ju dagar där det är hundratals statister som kommer in och det är en inslussning utan dess like. De ska in i maskkostym och när vi hade coronatid, eller det var ju fortfarande corona, men då är det ju testning och är det epok så är det också, då har de varit på provningar innan också. Och det är ju ytterligare epok alltså, det är ju när det är en annan tid. Alltså, det kan vara 90-tal också epok nu för tiden. Så epok innebär ju att man kan inte komma som man är. Nej, man måste ha en tidsjustering i sin outfit. Precis. Sen då, då ska du ta alla namn och se till att de inte går hem. Nej. Precis. För är de i bild då kan de inte tycka att nej, men nu har jag väntat här, nu måste jag gå hem, nu är vi lite försenade. Precis. Det gäller att underhålla och se till så att alla har det bra, se till så att det finns ett fikabord där de får vatten, att det finns toalett, alltså de basala behoven, men också underhålla, vara lite check och glad. Och sen påminna också, för att om de kommer tillbaka nästa dag, då måste de ha samma jacka på sig och glasögon. Och inte ha någon spray tan eller ha färgat håret helt plötsligt. Nej, precis. Är det så att då behåller ni kostymen eller litar man på att statisterna går hem och kommer tillbaka nästa dag? Nej, de måste lämna allting. Ja. Smycken, kläder, allt. Ja, då är det att koordinera det också. Så då är det mycket samarbete med kostym och sådär tänker jag också. Precis. Okej. Statistavdelningen är ju också en sån entry, alltså en väg in i branschen. Så att det är ju jättebra att komma in och är man också på statistavdelningen där man koordinerar, där man liksom regisserar statisterna, det vill säga du har en walkie och säger okej, Gunilla i korvkiosken, nu är det din tur. Då är man ju in the middle of the action och man kommer ju väldigt nära regi då också, faktiskt. Ja. Det är en riktigt lyxig och trevlig plats att börja, tänker jag. Right. Nu ska vi byta ämne lite grann och jag vänder mig till dig Frida, för att nu ska vi börja prata lite grann om det här med planeringen. Så jag tänkte att jag skulle fråga dig, vad är det första du gör när du har bestämt dig
för att du kanske inte ens har bestämt det ännu. Det är kanske så att du läser manuset och kollar, liksom, är det här ett projekt som jag överhuvudtaget vill ta mig an? Nu för tiden är det så att jag vill läsa manuset före jag säger definitivt ja eller nej. Och då vill jag också ha ramverket. Jag vill veta vad man har budgeterat för i antal inspelningsdagar. Jag vill veta om det är dag, natt, om det är mycket specialeffekter och så. Så att det första jag gör är att läsa manuset en första gång. Och då läser jag det som om jag läser en bok. Jag gör, första genomläsningen är inga anteckningar, ingenting. Det är jag i tystnad, jag sitter och läser det för att läsa upplevelsen och sen så jämför jag vad jag då får upp i huvudet, vad jag tänker, hur man ska kunna göra det här och så tittar jag på ramverket. Det är det första jag gör innan jag bestämmer mig. Okej, och sen så läser du det en andra gång och då antar jag att det här kalkylatorn börjar rulla i huvudet där man liksom varje scen bara vad behövs. Vad tittar du på då? Ja, andra gången som jag läser igenom, då markerar jag hur många miljöer vi ska vara på. Och det är ju för att se att det ska passa in i det här ramverket. Då börjar jag redan att fundera, vilka miljöer behöver vi kanske ha? Vi börjar här och sen går vi runt hörnet och fortsätter den här scenen som kommer senare och så vidare. Då börjar jag räkna på, då sätter det igång och rasslar här uppe. Så genomläsning nummer 2, då tittar jag på miljöer och så markerar jag hur mycket som är dag och hur mycket som är natt. Det är också viktigt att tänka på vilken tid på året man ska spela in. Om allting är dagscener och exteriöra scener till exempel nu i november, då har vi ju kortare dagar, då har vi kortare med dagsljus. Då kanske jag behöver prata om ramverket och säga att det räcker inte med det här antalet dagar. Eller också så kan jag säga, kan vi skriva om några av scener till interiört där vi kan styra ljuset, eller kan vi till och med ändra så att några scener är natt. Så genomläsning nummer 2, då tittar jag på miljöer och så tittar jag på dag och natt. Och genomläsning nummer 3, då börjar jag titta på karaktärer. Vilka karaktärer är med? Hur många gånger? Vad har jag för yttre omständigheter? Är det mycket statister och sådana saker? Så då tittar jag liksom på personerna. Det är min 3:e genomläsning. Och den 4:e jag gör, då tittar jag om det är, behöver vi stunt, behöver vi specialeffekter, behöver vi specialistkompetens, någon som hanterar vapen, ska vi spränga någonting, tända eld på någonting, ska vi vara på vatten, behöver vi en intimitetskoordinator och så vidare. Och sen när du har läst då 4 gånger och brutit det är då du bestämmer dig, ska jag ta projektet eller inte? Nej, jag bara skojar. Jag tänker att du har gjort det under att du har fått en känsla av rimligheten. Men det jag vill komma till, Frida, det är att då börjar det ju också avstämning med regi och foto, tänker jag. Och jag vill leda in lite grann därför att vi har ett klipp här nu. Nu ska vi bryta om ett litet inslag här. Där vi träffar en regissör som berättar just om det här med hur regissören måste också titta på, är det som står i manuset, är det rimligt att göra med den förutsättningen vi har? I tid, i pengar, i organisatoriska, rent praktiskt. Without further ado, säger jag, så drar vi igång det här klippet så kan du få se om du håller med. Jag tittar för det första, när jag gör första nedbrytningen, lägger en plan, så tänker jag, är det här realistiskt? Det här manuset och den här tiden. Manus, tid. Och då kan jag gå till regissören, om jag då jobbar som first AD eller PAD. Då kan jag gå till regissören eller produktionsledaren och sen eller line-producern och säga, det här tror jag inte på. Det här manuset funkar inte med den här tiden vi har. Vi har 7 veckor och det här manuset är för 10 veckor. Eller det här manuset innehåller alldeles för mycket natt, för vi har nästan bara barn med och de får inte arbeta, bla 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 bla. Alltså det är många regler. Var realist, funkar det här manuset att göra på den här tiden? Och där är det viktigt att inte säga, ja självklart gör det. Nej, där ska man våga säga ifrån att det här funkar inte. Och det har jag gjort. Jag har gjort det så många gånger. Den här, och det är det line-producenter säger, ja men det kommer vi fixa, vi bara...
Så säger, vem som helst kan göra en inspelningsplan. Min mamma kan göra en inspelningsplan. Det är bara att lägga upp så här 7 veckor, så lägger man lite scener. Man måste vara realist och man måste veta hur lång tid allting tar. På ett ungefär. Realist. Realist. Nu är det ju faktiskt så här, ska vi säga, att Annika har ju, innan hon blev regissör, så har hon jobbat i många år som first lady. Så nu när hon pratar, så pratar hon ju om hur hon tänker kring när hon lägger en plan. Men också hur hon känner som regissör, som hon är nu. Att det där måste man ju lyssna på. Känner du det, Frida, att man måste vara realist när man liksom... Det tycker jag absolut. Absolut. Man måste vara realist. Och man måste våga vara oblyg och säga, det här tror jag inte på. Därför att då har man ju en möjlighet till att lösa det. Jag håller med Annika. Vem som helst kan lägga en inspelningsplan. Vi gör lite det här, den här dagen. Det kan vem som helst göra. Men om vi ska kunna genomföra det, ramverket, inom den här tiden, då måste alla vara överens. Det är en överenskommelse som vi gör mellan alla i teamet. Alla avdelningar ska ha möjlighet att göra sitt jobb så bra som möjligt. Och då måste man vara realist. Och det här är ju också någonting då, jag är så glad att vi sätter detta i kontext för att kunna lägga en realistisk plan. Nu ska vi snart visa lite grann hur ett manus, och jag har tagit lite exempel från dina projekt, Morden i Sandhamn. Och vi ska titta lite grann på en scen, hur man tänker realistiskt. Det är öppningsscenen och sen så ska vi titta på hur planen ser ut. Och då vill jag bara sätta det i kontext och säga så här, ska du kunna göra det här? Då när man hör det här så förstår man ju att alltså det går inte att kalla sig first AD när man har gjort 3 kortfilmer. För det finns inte en chans att du kan förstå och ta alla de här parametrarna in i planeringen och få det att vara rimligt. Så att jag vill bara, nu förstår vi varför det tar 10 år, 15 år innan man blir first. För du måste veta exakt hur lång tid olika avdelningar tar att jobba. Och det är klart att har man varit som third och gått omkring och frågat i dagbesked eller second, vänta, är det här rimligt? Hur mycket tid behöver du för att bli klar? Då får man ju in den känslan. Så att det är ju klart att man måste gå den vägen upp. Men hörni, Frida, ska vi inte ta och kika lite grann på det här manuset? Jag har gjort en plate. Morden i Sandhamn, där du faddade. Ja, nu ska vi se. Det är lite till bild, men det här är första sidan. Så går vi till nästa. Och då är det ju öppningsscenen. Och jag tänkte att vi ska prata om det här med skillnaden mellan en dialogscen och alltså en kort scen. Den kan ju vara väl så svår. Vi pratade med tidigare i ett annat avsnitt med ljudavdelningen. Så berättade Henrik, som vi pratade med då, att men står det så här, de går ut ur trappuppgången och går fram och smäller i en bil. Det är jättekomplext. Men om vi tittar på den här scenen, det är lite likadant. Ser du tydligt på skärmen? Absolut. Jag ser på. Och det första som jag noterar, det kommer ju direkt på en gång. Det står flashback. Det är ju alltså en tillbakablick. Då kanske det kanske kräver ett speciellt uttryck. Formmässigt, ljusmässigt, kameramässigt. Det kanske ska länka till en annan tidsepok till exempel. Sådana saker tar ju också tid. Det går inte bara att ställa om från det ena till det andra, utan det måste man ju vara förberedd på. Allting som då ska ha en tillbakablick eller en flashback ska ha samma look, ska ha samma form och samma utseende. Och sen så tänker man sig att den här är lite kort och trevlig, den ser härlig ut den här scenen. Och det gör den ju. Det vi har är ju direkt efter flashback ett litet barns leksaker som hink och spade. Ja, då kommer en liten varningsklocka. Ska vi se det här barnet också? För när vi jobbar med barn, då har vi ju helt andra tider och är reglerade enligt lagar på ett helt annat sätt än om vi bara jobbar med vuxna människor. Och sen har vi ett samslå och så har vi en 5-åring. Ja, barn på inspelningsplats, speciella lagar och regler. Det måste vi följa. Sen har vi också en 10-årig flicka i baddräkt. Då måste vi också kunna se till så att det är så pass varmt så att den 10-åriga flickan kan springa omkring i baddräkt. Vi kan alltså inte lägga det när som helst om man tittar på ett år, utan det måste kunna fungera. Och sen
Så har vi fötter som trampar sandslottet. Det är närbilder. Det vill man ju också kunna styra. Barn är inte så lätta att styra. De gör ju som de vill. Inte alltid som de runt omkring vill. Och vi har också ett barn som då ska springa ut i vattnet. Vatten, ja men i sig, det är ju en säkerhetsrisk. Hur ska vi jobba med det här? Så förberedelserna för den här scenen, de är ganska stora. Det är också så att tiden att spela in den här enkla, lilla, härliga sommarscenen, där behöver vi tänka på. Vad är det som krävs? Hur ska vi göra? Hur mycket tid har vi med barnen? Hur utnyttjar vi det på bäst sätt? Då ska vi göra i jämförelse då med nästa scen. Då kan vi visa den. Det är en dialogscen som kommer bara lite längre ner. Och då kan man ju tycka, när man tittar på manussidan, då är detta en halv sida. Precis, en halv sida. Det är också så här, den är relativt sparsam. Det är 2 personer som ska prata med varandra. Och när jag förut sa att första gången läser jag manuset och då läser jag det som en bok. Då försöker jag ju att se den här filmen framför mig. Även om det inte är jag som ska regissera eller fota filmen, så vill jag ändå se hela historien. För det hjälper mig när jag ska bryta ner och lägga hur lång tid jag behöver till varje scen, hur många inställningar och så vidare. Klassisk scen, 2 personer kommer ut från ett hus, tänker mig en större bild och sen varsin lite tätare i någon form av kors där de står och pratar. Den här kostar inte så mycket tidsmässigt att göra. Den är relativt enkel. Det är vuxna personer och det är en enkel presentation av dem och de pratar med varandra. De gör ingenting annat när de pratar heller. De ska inte samtidigt gå, cykla, hoppa in i en bil, köpa glass eller vad det nu kan vara. Utan det är 2 personer som kommer ut. Den är lite statisk. Den går mycket, mycket fortare att spela in. Då ska vi... Det som händer här då, det är att du tittar på miljöer. Okej, vad är... När du säger miljöer, då kan det vara så här att både korvkiosken och gathörnet filmas på samma adress. Men då är det ju liksom samma inspelningsplats. Men då tänker du, ja det är klart, då tar vi ju de 2 samma dag. För det är ju bara runt hörnet. Och nu börjar jag liksom glida in på det här med inspelningsplan. Och vi har också en plate som visar hur en inspelningsplan ser ut. Så att när man kommer in i branschen så ska man ju veta vilka 3 dokument är de viktigaste som jag måste kunna läsa och förstå. Och det är ju manus, självklart. Och det andra är inspelningsplan. Och då ska vi kika på hur just den här planen såg ut för den här scenen. Precis. Ja, då ser vi ju liksom att den här... det är inte så viktigt informationen i detta läget, men det vi vill visa här, det är att så här ser en inspelningsplan ut och att saker och ting har olika färger. Och jag tänkte bara fråga dig, Frida, de här olika färgerna, vad ska jag vara uppmärksam på då? De olika färgerna är ju till för att vem som helst som tittar på inspelningsplanen ska själv få en snabb förståelse för om det är interiört inomhus, om det är exteriört utomhus, om det är dag, skymning, morgon, natt eller kväll. Därför använder man olika färger. För att om jag jobbar på ljusavdelningen kan se att här ligger det först 2 scener som är exteriört. Då hinner jag förbereda det vi ska filma interiört. Det skapar ju ett medvetande där alla kan vara delaktiga i att göra sitt eget jobb så bra som möjligt. Då ser vi här att det här det är en dag. Och sen när vi tittar på nästa plate så ska du se, då kommer nästa dag. Och där är det rosa. Och så står det också förflyttning mitt i dagen. Och jag tänkte att du skulle få kommentera på det så att man vet vad man ska tänka på när man ser det. När du hör det ljudet. Ja, precis. En förflyttning, den kostar ju framförallt i inspelningstid. Det man vill som First AD, det är ju att man ska kunna ge så mycket tid som möjligt till kreatörerna, regissören, fotografen, skådespelarna. Naturligtvis också till kostym och mask och scenografi och så vidare. Man vill ha så mycket inspelningstid som möjligt, därför vill man ha så få förflyttningar som möjligt. För förflyttningen, den kan ju innebära att man går runt ett hörn. Och då kanske man kan ta med sig all sin utrustning i handen och gå runt hörnet.
Eller också kan ju förflyttningen betyda att man ska packa in allting i alla bilar, man ska flytta hela teamet, det ska parkeras och sen ska det packas ut. Och det är ju en kostnad på ett helt annat sätt just när man tittar på hur mycket tid har vi att filma idag. Vad skulle du säga, varför ska alla elassar och crafts och fika, alltså varför ska alla titta på inspelningsplanen? Men om man tar craft till exempel så kan man ju också se utifrån inspelningsplanen. Okej, här är planerat en massa statister. Då kan det vara bra att man ska köpa in en massa fika inför det. Man ska planera för det och kanske be om extra personal den här dagen. Maskkostym kan jag också se lite grann om. Är det dag och natt? Är det kallt? Ska man ha värmejackor? Jag är ju absolut intresserad av att se det rent för mina skådespelares skull. All information där och för mitt dagbesked. Men alla avdelningar behöver egentligen se den, för det är någonting man kan vinna från att kolla direkt där och inte bara vänta på dagbesked och vänta på att vi ska komma med informationen. Utan allting finns i inspelningsplanen. Nu ska vi gå in på dagbesked alldeles strax och du ska få visa och berätta, för det är ju ditt bibeldokument om man säger så. Men innan vi gör det så fick jag en signal här från vår studioman som gjorde så här: vad betyder det? Och det är ju craft, när du sa craft. Vad betyder craft? Ja, men det är ju fikaansvarig. Det är de som, oftast en person, kanske två, som ansvarar för fikabordet. En väldigt viktig funktion. Finns det inte kaffe så finns det ingen inspelning, kan man nästan säga. Det är jätteviktigt att det finns kaffe och fika varje dag. Och då har vi en ansvarig för det. Och den kan också hjälpa till att springa med vatten, till regi och foto och de som är inne på set som inte kan komma ut till fikabordet och till alla skådespelare. Och kan också hjälpa en third med att hålla koll på skådespelare till exempel. Så att en väldigt viktig funktion. Och det kan man ju tycka liksom att, inte det här liksom divalater, att det här arbetsplatsen ska ha catering som följer med dem överallt. Men det är ju faktiskt inte det. Nej, För att man kan inte ta paus, man kan inte gå iväg, det blir så intensivt så att det har att göra med att för att få allting att funka så måste det finnas någonting. Och sen så är det ju så att ni är ofta inne i studio, det blir torrt, man måste ha... Och så är man ju också på tillfälliga platser i en annan arbetsplats. Ja, det kanske det finns en matsal eller något sådär man kan gå och ta kafferast. Men, är man ute i en skog så kan du inte... Är man ute i en skog eller på vatten så då får man ta med sig. Så att det är därför, och det är en jätteviktig funktion som sagt. Ska vi kika på dina dagbesked? Ja. För det här är ju, vi ska säga att dagbeskedet, det är ju någonting som alla får då. När får man sitt dagbesked? Du får det som vi kallar vid tack, alltså avslutet på inspelningsdagen. Då får du ett schema inför nästkommande dag. Och varför det kommer så sent är ju för att allt kan hända. Sista minuten ändringar, vädret eller vad som helst. Det ska finnas utrymme för ändringar i sista minuten. Nu vill man ju helst inte att det ska vara så. Man vill kunna lägga framförhållning, men det är så det är. Man får beslutet. Så den informationen, om du då är second eller second AD och du sitter och skriver dagbeskedet, då får du information från din FAD hela dagen om att nu måste vi resta den här, nu har detta hänt, nu blir det mulet, nu blir det ljud, det får vi ta imorgon istället. Så du bygger nästa dagens dagbesked precis sådär så att med sista väderlek och också sista... Om man ändrar scenordningen, om man behöver ändra för att någon skådespelare kommer sent från Stockholm eller någonting, måste ändra scenordning. Så det måste finnas utrymme för ändringar. Så även om det finns ett helt färdigt dagbesked en hel dag innan så måste det finnas där ifall någonting händer. Okej, så du gör alla dagbesked först? Men du släpper inte ut dem utan du ändrar till sista minut så att det är helt akkurat. Ja, precis. Och sen så printar du ut det då, eller? Då kommer du med ja, precis. Vi brukar vid slutet av dagen så printar vi ut det. Vi vill ju försöka komma ifrån det nu för att spara på miljön. Men man printar ut vid dagen och sen så är det third, ytterligare en uppgift. Den får dela ut till teammedlemmar på platsen. Bra. Nu ska vi se hur det här ser ut. För det här är ju ett superviktigt dokument. Och det kan ju tyckas att det här är... Man kan tycka, varför måste det vara så här många rutor? Men det är ju enormt mycket information på det här. Kan inte du bara berätta lite översiktligt vilken information som finns på dagbeskedet? Ja precis. Det här är ändå inte det mest späckade som det kan vara ibland. De internationella dagbeskeden är ju väldigt späckade. Det är även en baksida med allas kallningstider.
Men det mest viktiga man ska kolla efter, eller nu tycker jag alltid viktigt som second, alla ska läsa det, men det är ju allas tider, om man ser upp på tid, nu vet jag inte hur klart man ser det här, men uppe i det vänstra hörnet så står alla tider. Ja, det står det tisdag, det står datum och så sen så ja, står precis. Så datum och sen när det är team på plats och när fika kommer, alltså väldigt viktiga huvudtider. Och sen har man längre ner i mitten kommer det sen vilka scener vi gör den dagen, och vi interiört, exteriört, vilka skådespelare som är med, hur lång manussida det är och så vidare. Och sen under där, då hade vi väldigt mycket skådespelare den dagen, så den raddan är väldigt lång. Men där ser man vilka karaktärer som är med och vem de spelas av och så vidare, och vilka kostymtider de har. Just det, och då tänker jag så här, en ingångsposition, det är ju ofta att man är runner. Och runner är ju chaufför. Och det är ju inte alltid mask och kostymer på samma plats, ibland måste de ju köras till set. Och då är det ju superviktigt att kunna titta på dagbeskedet. När ska jag hämta upp skådespelaren och när ska den levereras på set? Precis. Sen är det inte så viktigt när scenen är, för bara jag har levererat den, men just de 2 tiderna är ju superviktiga. Så att det är också, och det kan ju ändras i sista minut, för är man 2 minuter sen med en skådis, vad kostar det? Vi brukar räkna med att en filminspelning per minut kostar, alltså om man tänker allas löner och sådär, så att det är ju verkligen på minuten, får vi ju säga. Och det är också en servicegrej att man ska kunna hålla en skådis glad. Så är de, jag ska bara hämta grejer, men man ska kunna mingelera lite grann och liksom få dem på tid också. Så det är också en bra förmåga. Ja, men dagbesked, nu vet vi i alla fall hur ett dagbesked ser ut, och vi vet lite grann hur det används, och vi vet att det är superviktigt, speciellt om man är i de här funktionerna där man slussar folk fram och tillbaka. Så dagbeskedet is the Bible. Ska vi bara se ett annat exempel, att de ser ungefär likadana ut, men att det skiljer sig lite grann. Ja, precis. Men här är också många färger. Nu får du förklara färgerna här. Jag tog det här exemplet för att i vanliga fall, man kan ju dela upp, om man har en jättestor actiondag, där man kan dela upp teamet i olika units som vi kallar det för, eller olika mindre team. Ja, men second unit har man ju hört. Ja, precis. Vad är? Ja, men man har det som man kallar main unit, det är ju vårt huvudteam. Och så har vi second unit, det kan vara teammedlemmar från det vanliga teamet som har hoppat över till ett eget mindre team, och så har man tagit in extra personal. För att göra så här, händer som skriver och etableringsbild. Alltså inte där det är en huvudskådespelare med, utan man gör kompletterande bilder. Men det kan man ha också, det hade vi den dagen. Vi hade en extremt stor dag, så vi hade skådespelare som skulle slussas från olika units. Så det var därför du hade olika färger i det här dagbeskedet, för att vi hade 3 units denna dag. Det var bilar, det var skådespelare, det var båtar som skulle till de olika units. Så det var en jätteplanering, och så därför fick jag färgkoordinera det. Och då brukar man kanske i vanliga fall ha 3 olika dagbesked för de olika units. Men vi valde att lägga det i ett och samma. Och då blev det ett jättefärgkoordinering. För att spara papper. Nej, men det är klart. Ja. Alltså det är också det här med information. Att det är aldrig bara med för mycket information heller. Man får bara rätt mängd information. Det är också någonting man måste lära sig. Hur man kommunicerar och sätter samman information på ett tydligt sätt. Precis, och se helheten också. Här igen då, den här komplexiteten som kommer upp på de här stora inspelningarna. Speciellt när det är action och det är flera kameraavdelningar och så ska det synkas. Och då förstår man ju att arbetsledande funktioner kan inte vara operativa på samma sätt. Utan då kanske vi har en fotograf som inte opererar kameran själv, utan som bara står och tittar på alla olika så att de matchar. Och då måste man ta in alltså personal som styr det växer. Okej. Visst är det så att first, även om det är arbetsgivaren som har arbetsmiljöansvaret, och det ansvaret kan en arbetsgivare aldrig, det kan aldrig tas ifrån den, det är alltid den som har ansvaret om någonting händer. Men du som first är ju ändå arbetsledare på plats. Då har du du har en delegerad arbetsmiljöuppgift, eller hur? Och jag tänkte att vi skulle prata lite grann om det här med hur du ser på den rollen, men också vi ska prata lite grann om hur viktigt det är att också varenda människa identifierar sina egna risker och säger till, och att det finns ett skyddsombud och allt det där. Kan inte du berätta hur du jobbar för att behålla en god arbetsmiljö? Absolut. Vi har ju en arbetsmiljölag i Sverige.
Och det är som du säger, det är arbetsgivarens ansvar till det yttersta. Men det står också att arbetstagaren är ju skyldig att bidra till så god arbetsmiljö som möjligt. Och arbetsmiljö, det kan ju vara delvis, kan det ju vara saker som att man har en ergonomisk stol att sitta på om man ska sitta mycket och jobba på ett kontor. Och inspelning är det ofta snabba puckar, man står mycket, man kanske behöver ha värmekläder, man behöver se till så att all sin personal är medvetna om vilka risker man har under dagen, eller ta in personal med spetskompetens som tar hand om teamet, som tar hand om en del av säkerheten. Så arbetsmiljön är oerhört viktig, och den blir ju bara mer och mer viktig eftersom att vår bransch växer ju fortfarande oerhört mycket med nya streamingtjänster. Vi ska göra nya projekt, vi gör nya typer av draman och crime noir och så vidare. Så blir det också viktigt att vi också jobbar med den psykosociala arbetsmiljön. Det ska kännas härligt att komma till jobbet de flesta dagarna. Det ska också kännas härligt när man är klar, man ska känna sig sedd och man ska ha fått göra sitt jobb eller så här, alla avdelningar ska känna att de har fått kompromissa lika mycket under en inspelningsdag. Det tycker jag är jätteviktigt som först. Att man inte favoriserar någon, utan att alla känner att ja, men det där hann inte jag med, men jag fick göra det här och den där fick backa i det här läget. Så att vara arbetsledare eller chef eller vad man ska kalla på en inspelningsplats, det är ju att se till att alla känner sig sedda, att de är trygga och att man vet vad man ska göra just nu och härnäst. Men okej. Vad har du då för råd om man kommer ny till en filminspelning? Man vill väldigt gärna komma in i branschen. Man har jobbat hårt, man har hört att det är tuffa puckar, det är snabbt, det är allting. Vad har du för råd? För visst har man en skyldighet som medarbetare. Jag brukar säga så här, om någon talar om för dig att du behöver ha en varselväst på dig, en sån här gul. Och så säger, låt oss säga att regissören ropar, bort i bild, du syns i bild för du står där och gömmer dig bakom en buske. Då kan du inte ta av dig den varselvästen. Då måste du gå och ställa dig där du inte syns. För det är ändå så att du har en skyldighet att följa lagen. Eller vad säger du om det, Frida? Jo, jag håller med om det. Och det där är ju svårt. När man är ny vill man ju dels visa sig duktig. Man vill ju också att människor eller de här personerna runt omkring en ska ringa tillbaka och säga vi tyckte att du var toppen att jobba med och nu ska vi göra ytterligare projekt. Så att man vill inte vara i vägen och man vill inte ställa till med problem. Och därför tycker jag att det är oerhört viktigt när man har utsett ett skyddsombud som är med på inspelningsplats. Att alla, oavsett funktion och oavsett vad man är i hierarkin, ska känna att man alltid kan gå till sitt skyddsombud och säga nu tycker jag att det blev jobbigt därför att jag blir ombedd att jag ska flytta på mig för att jag har den här gula västen. Men samtidigt så måste jag ha den här gula västen. För jag står mitt i en gata och jag ska stoppa den här trafiken. Så nu behöver du hjälpa mig. Man behöver någon att kroka arm med. Det är ganska vanligt att man kommer och är ny och så kommer man till mig som först på plats och säger du, det här tycker jag känns jobbigt. Du säger om att jag ska göra det här och det här. Kan du hjälpa mig? Vad tycker du om det? Jag tycker att om man bjuder in alla till att också vara tydlig med, det är det här som gäller. Har vi en scen där man ska stå i varselväst, då kommer jag på briefingen på morgonen att nämna det och säga att det här är det som gäller. Vi ska stå mitt i gatan och det innebär att alla ska ha gul väst. Blir det speglingar så får vi prata om det. Syns det i bild så får vi prata om det. Men det går inte att komma undan. Och det är också någonting som igen, det här med att vara arbetsledare, vara first. Att kunna ta på sig hela det och då liksom stå emot regissören om man säger så. Och kunna säga, nej vet du vad, du kan inte få det här. Vi kan inte ha en person som riskerar sitt liv. Alltså, för jag tror ibland att man vaggas in i någon slags, det är bara på film och man är så inne i ett flöde. Så att det är viktigt att ibland kunna backa tillbaka. Och jag tror faktiskt att just det här med social
OSA ska ni komma ihåg. Jag vill bara liksom förtydliga den termen, precis som du sa Frida. OSA, det står för organisatorisk och social arbetsmiljö. Det är ju jätteviktigt att när vi är en sån bransch som rör på så mycket och det är så många yttre faktorer som spelar in, så kan det ofta bli så att man blir lite för rak i kommunikationen med varandra. Och vad säger du Louise, du som kom in i branschen för 5 år sedan, kände du att du var tvungen att liksom hantera det där med att ibland kan det bli... Ja, alltså jag tror att det var nog svårt att förstå det här med när folk var raka och strikta, men det var ju ofta att folk var stressade, folk var trötta, man hade inte tid att kanske prata med någon som var ny. Men jag tror bara att man får ha den förståelsen för att det här är människor, de är stressade, inte ta illa vid sig om det skulle vara så, och heller inte vara rädd för att liksom prata med folk om det. Vi börjar komma ifrån det där lite mer nu, att det ska inte vara elakt, det ska inte vara utbytbart. Alla är lika viktiga, vi ska alla kunna prata, alla ska må bra. Vi kommer närmare och närmare det nu, tycker jag. Även som ny. Och jag tror det har jag med. Vi jobbar ju mycket på yrkesnämnden, Frida, ska jag säga. Du jobbar ju också mycket med utbildning och vi jobbar jättemycket nu med att vi ska få in arbetsledning. Att det ska bli mer, att vi ska höja kompetensnivån även hos de arbetsledande funktionerna. Så att vi kommer ifrån den här kommandostrukturen som vi har haft. Där liksom det här med att lite militäriska. För att vi tänker ju liksom att om man jobbar med planering och det finns tydliga dagbesked och det är och det finns tid för att ha en morgonbrief så att alla känner sig sedda, så att alla förstår att det finns tillräckligt många assar och thirds som kan springa ut och leverera extra information. Då ska man kunna ha en fin ton hela tiden. Det ska inte vara en stressig miljö i en redan stressad miljö. Nej, alltså för att det är filmarbetare, det ska vi säga. Det finns ju inga människor som är så alerta och så liksom på som filmarbetare. Så ger man bara förutsättningar så behöver det inte vara det här militäriska. Nej. Utan vad säger du om det här liksom lite mer kvalitativa ledarskapet, Frida? Jag håller med till 100%. När jag började så var det ju väldigt mycket mera, gör som jag säger, ifrågasätt inte. Du bara gör och du förväntas leverera, som man bygger en militär organisation utan att egentligen förstå varför. Och det kan ju naturligtvis uppstå säkerhetsrisker och det kan hända olyckor och tillbud, men framförallt så är det ingen härlig miljö. Det är ingen miljö jag vill gå till där jag inte känner att det jag är intresserad av det spelar ingen roll. Du ska bara göra som jag säger. Och jag håller med om att jag tycker att vi ska kunna ha en god ton. Jag tycker att vi ska kunna kommunicera med varandra på ett bra sätt. Det ska vara roligt att komma till jobbet. Sen kan man göra saker som känns tråkiga, absolut. Men det måste vara roligt och lustfyllt att gå till jobbet. Precis. Och å andra sidan ska vi säga att det är ju också det här som du har pratat om, Louise. Att man ska veta när är det läge att säga, alltså det här känns inte bra för mig. Och när är det läge att ta det lite vid sidan om. Alltså det är hela tiden de här mjuka värdena. För det är så mycket som står på spel. Och man kan genom att reagera på saker så kan man skapa ringar på vattnet som bara gör förseningar och det kostar och det är liksom i tid. Så att därför så har vi ju den här fina strukturen som du säger, Frida, med skyddsombud och att vi har nu ett mer öppet klimat där vi vet att det kan förekomma ibland att någon säger jag vill ha det nu och då är det okej att gå till sin kollega och säga jag känner att det här var lite att det är någonting som man jobbar med att ta sig igenom och sen finns det ju också situationer som är helt fantastiska med film som gör att trots att det är så liksom oförutsägbart inom film att det enda som är säkert är att det kommer förändras. Det vet vi ju. Allt kommer förändras hela tiden. Men det finns ju också en njutning i att det gör det. Vill någon av er kommentera på det här härliga att ingen dag är den andra lik och för det är ju någonstans så, jag tror att det är det som gör att många också stannar i branschen. Frida, vad säger du om det som har varit så länge i branschen?
Ja, men det är ju liksom den absoluta förälskelsen som jag har till filmbranschen. Det är ju det där att ja, men dels då komma till platser som jag aldrig hade kommit till annat. Jag får träffa otroligt varierade människor och människotyper och jag får vara med om fantastiska saker. Och dessutom så är inte jag själv, utan vi är ett team och vi gör det här tillsammans i grupp. Så det är det absolut bästa som finns. Framförallt när man kanske har tänkt att men gud, hur ska vi få det här att funka och vi kommer aldrig att hinna och hur gör vi? Om vi då har den där lite öppenheten och vi har jag menar inte att man ska gulla med varandra, men om man har en vänlig men rak ton till varandra och försöker jobba så mycket tillsammans där alla är medvetna om att alla måste kompromissa, då har vi väldigt roligt tillsammans, därför att då öppnar man också för att assisterande funktioner kan också komma med tips och säga så här, men vad händer om vi gör så här? Kan vi lösa det så här? Då är alla delaktiga och det finns ju ingenting som är så roligt. Nu sa du någonting som fick mig att tänka på att vi ska rulla en till film med Annika, vår regissör, där hon pratar just om det här. För att en regissör handlar ju om att den ska få känna sig trygg att kunna leverera, för det är ju en stor press på sig att kunna leverera det här, alltså att beröra publiken där hemma. Det är ju som fingertoppskänsla, va? Så att det är klart att man måste skapa en miljö runt där magic can happen, som man säger. Jag vet att vi har ett klipp med Annika där hon pratar om just karriärvägar och hur man tar sig fram. Att en regissör väljer att jobba med sitt team. Och det betyder inte alltid att man är en ja-sägare som du säger, Frida, utan det betyder också att en regissör kanske vill att man ska kunna säga, nej, vet du vad? Forget it, kill your darlings, det är inte realistiskt. Och jag ska avsluta med att göra så här. Jag brukar säga så här, en regissörs roll är att trycka ut. Jag vill ha mer, jag vill ha liksom större, jag vill ha månen, jag vill ha det och det och det. Produktionens roll är att trycka in och säga, vi har inte tid, vi har inte pengar, det finns inte möjlighet. Och när de två krafterna liksom möts så skapas det en höjd. Production value ibland. Men att man ska få en dynamik i att regissören ska våga önska, men produktionen ska också kunna säga nej, det går inte. Ska vi rulla det här klippet och så får du, Frida, så får du se om du känner att det är lite så du ser på det också. Karriärvägar. Alltså jag vill ha människor som är duktiga, som är proffsiga, som är duktiga, som vågar jobba med mig, som vågar, som har jobbat så länge, som vågar, en first AD. Jag jobbar med en first AD som är fantastisk, eller flera stycken som har varit assistenter till mig. Och nu, och det var det första gången jag sa, så klarar du av att vara first AD till mig? Alltså klarar du av det vill säga inte ha någon respekt på det sättet, var respektlös. Du kan det där bättre, jag lämnar det. När jag inte är first AD så lämnar jag det fullständigt. Då ska vi komma ihåg att Annika då har ju varit first AD och nu är regissör. Men du har ju jobbat med Annika, Louise. Hon har ju lite grann varit din mentor. Ja, det var hon. Jag gick ju filmarbetarutbildningen. Hon tog mig under sina vingar. Vi klickade väldigt bra. Det är väldigt mycket med kemi också i den här branschen. Att man hittar någonting, man hittar varandras styrkor, man hittar varandras svagheter, vad man kan hjälpa varandra. Och hon tog med mig på flera projekt och jag har ju lärt mig så otroligt mycket av henne. Också för att vi har kunnat vara öppna med varandra också om allting. Alltså då tänker man åldersskillnad, man tänker hon har ju jobbat då 30 år i branschen och var din mentor och du var ny. Men ändå sitter hon och säger så här, alltså jag måste veta att du sätter stopp så att jag kan önska. Kan du liksom hur går man tillväga om man bara känner så att nej men alltså nu it's getting out of hand. Går du då till din first som i detta fallet Frida eller hur? Ja, det beror lite på situationen, men jag tycker absolut jag vill ha en löpande kontakt med min first och kunna säga det, så här är det. Vad tycker du att vi gör? Och det kan de säga, men du får lösa det. Men bara det att man har den här bollarna kan man säga, med hur man ska lösa en situation, gör mycket den här tryggheten.
Ja. Frida, vad tänker du utifrån ditt perspektiv då? När du har sett det här med Annika, att kunna sätta ner foten, men också att kunna lyssna till sin third och liksom parera det. Absolut. Anledningen till varför man behöver flera stycken på AD-avdelningen, det är ju för att regissören måste finnas i sin egen lilla bubbla, jobba med sin egen kreativitet och kunna ta ansvar för den fullt ut. Då landar det kanske först hos mig och så skickar jag vidare till min third och så kommer det tillbaka och så funkar det inte. Och så känner jag att det här vet jag är så pass viktigt för regissören så jag vill att du försöker en gång till. Eller också så äger jag ansvaret att gå tillbaka. Och så säger jag så nej, det gick inte att fixa därför att, vad det nu kan vara för någonting. Vad härligt att du önskar det. Jag försöker också alltid komma med ett motförslag. Jag jobbade med en regissör som sa så här, men om 20 minuter då ska vi göra nästa scen. Vore det inte roligt om Thomas Bodström var med i den scenen? Och jag blev lite ställd och sa, ja, vi kan ju se om vi kan få tag på Thomas. Vi kan se om vi hinner få hit honom 20 minuter, men jag tror inte att det går. Men vad tror du om? För att jag visste att det fanns lite andra roliga ministrar som bara av en händelse var runt hörnet eller väldigt nära. Så vad tror du, ska vi ta reda på de som sitter här borta? De borde ha lunch snart. Och kolla om någon av dem kan axla den här lilla cameo-rollen och gå förbi i bakgrunden och säga någonting. Skulle det kunna funka om vi inte får tag på Thomas? Absolut, för regissören. Och så lyckades vi hitta liksom, en bra kompromiss. Realist kompromiss, det är de två. De måste mötas hela tiden. Men jag tycker inte att det är svårt. Jag tycker inte att det är svårt att backa. Jag tycker inte att det är svårt att titta på saker utifrån och påminna alla andra om att nu gör vi en film. Och det finns ingen poäng i att vi ska gå så långt för någons vision så att någon ska skada sig, känna sig ledsen, känna sig trampad på. Det här är en film. Och det är vårt jobb. Det är inte en fritidssysselsättning. Inte vi gör för att vi tycker att det bara är kul. Vi får betalt, alla ska få göra sitt jobb. Men det är ett jobb och det är en film. Det är inte liv eller död. Så jag tycker inte att det är jobbigt. Jag tyckte det var jättesvårt till en början. Men märker också att det handlar ju om hur man närmar sig personer. Och alla regissörer är olika, alla fotografer är olika. Därför är det så viktigt att man under förproduktionen då, first, foto, regi, verkligen hinner hänga med varandra och vara så att det är lätt för mig att känna att det här är viktigt för Annika som är regissör. Eller det här är viktigt för den här som är fotograf. Det får vi jobba lite extra på. Men det där, nej, det var en kul idé, men det kan vi inte genomföra. Precis. Nu ska vi börja avrunda här. Och då så tänker jag att vi försöker alltid att summera och vi försöker alltid att avsluta med de som lyssnar på det här. Det är ju personer som vill in i branschen, som vill jobba. Och har man tittat på det här avsnittet då kanske man är extra intresserad av att jobba med nära regissören, nära skådespelarna, nära där det händer. Alltså det är en fantastisk avdelning att jobba på. Men den är också utmanande. Och vi vill alltid säga så här att filmbranschen ska vara en bransch för alla. Alla som vill ska kunna. Men jag skulle vilja att vi tittar lite grann på och diskuterar vilken typ av person. För jag vet ju när jag träffar dig första gången så tänker jag så här, hon är klippt och skuren för AD-avdelningen. Frida, vad vill du säga? Vilken typ av person och vad kan man ha med sig in om man har bestämt sig, det här vill jag göra? Man ska ju vara väldigt förtjust i struktur och organisation. Men man måste också vara oerhört förtjust i förändring och flexibilitet. Därför att det händer saker hela tiden som gör att alla förutsättningar kastas omkull och man måste tänka om. Så man kan inte vara fast i att det ska vara på det här sättet. Då. Nu har vi kommit överens om att vi ska göra scenerna i den här ordningen och det ska ta så här lång tid. Grunden behövs. Den behövs i att vara välorganiserad för att passa in i ramverket, budgeten och så vidare. Men man måste verkligen, verkligen gilla andra människor och förändring. Jag håller helt med. Man måste absolut vara serviceinriktad. Det är ju lite en servicearbetsplats vi är på. Kunna läsa av folk, vara trevlig,
vara ödmjuk för varandra. Det ska jag säga är väldigt viktigt, att kunna lyssna och vara lugn. Men framförallt förändring, för den är konstant. Men det är också det som är så himla roligt. Det är också det som är så himla roligt. Då hoppas vi att den här fantastiska världen som man befinner sig i när man jobbar inom film, men som också har ett pris i det att man kanske jobbar lite konstiga tider, man får resa mycket, det är fram och tillbaka och man får komma till nya platser där man kanske får helt nya förutsättningar. Och då måste man lyssna på sin first och så måste man göra om. Jag hoppas att vi har verkligen målat en tydlig bild av vad som krävs och hur det är att jobba på AD-avdelningen. Tack så mycket Frida för att du var med oss. Och har du några sista tips? Jag vet ju att du har ju lite tips på det finns ju bra utbildningar som man ska gå om man nu vill ta det här steget. Vad är ditt tips då, Frida? Ja, men mitt tips är ju verkligen att kanske, om man är lite intresserad av att jobba med film och tv, att sitta kvar och titta lite på eftertexterna och se hur många otroligt härliga yrkesroller det finns att göra karriär inom. För det är inte alla som vet det. Och sen tycker jag att man ska gå en utbildning. Vi håller på att professionalisera den här branschen och därför är ju ni på yrkesnämnden så himla bra som äntligen har tagit tag i det här. Det här är ingenting som man gör för att det är härligt och roligt, utan det här är ett jobb. Och för att kunna vara proffs behöver man kompetens, man behöver vissa färdigheter och man behöver kunskaper och man behöver få öva på det. Och då är det allra bästa sättet att få en bra utbildning. Och det jobbar vi nu på att etablera flera stycken, både i väst och i Stockholmsområdet och i syd. Så har vi, och vi börjar liksom att etablera utbildningar som då matchar det som krävs för att jobba i branschen. Så att man förbereds och kommer in. Och med det sagt, tack så mycket Louise för att du också var här idag. Vi säger hej då från AD-avdelningen och från yrkesnämnden för film och tv.